Hjälpen! En möte var det här i. Då går vi vidare till nästa. Intressant att de står på gipkanten och inte på giphålan. Elefanttrupparna på väg igen! Fy fan, Big Mama. Jag kan fan vara bättre. Oh, den är för fan bra! Grov alltså. Det är väldigt synd om man. Nu är det fäll längst bort här på en stor abborre. Var det alla tior i denna sjön alltså? Jag som trodde det skulle vara fullsmockat här. Det har nu blivit den bästa tiden på hela året. För imorgon ska jag nämligen ut och ismeta gädda. Men för att ismeta gädda så behöver man mött. Och mött finns i möttstugorna som är där bakom mig som jag la i innan isen kom. Så nu ska vi gå ut och vittja dem. Men innan jag går ut och vittjar de här möttstugorna så är det viktigt att tänka på säkerheten eftersom det är första isen. Den första isen är alltid den starkaste isen men det är också den isen som är tunnast. Så innan jag går ut så har jag satt på mig ett par istubbar, jätteviktigt. Jag har med mig ett spett som jag kommer slå på isen och se om den är tillräckligt tjock. Jag har också en livlina och en kompis bakom kameran här som kommer följa med mig hela tiden. Så allting är redo. Jag har kollat innan. Isen är tillräckligt tjock för att gå ut och nu gör vi det. Jag har nu kommit fram till hålet och ett tips till er som vill lägga möttstugan men inte riktigt vet var ni ska lägga dem är att precis innan isen lägger sig så tar ni båten, åker ut och sen sätter på ekolodet och letar efter ställen där det finns betesfisksim. Och där det finns betesfisksim innan isen lägger sig kommer förmodligen finnas betesfisksim efter isen lagt sig. Så där ska ni lägga möttstugorna. Jag har nu hackat upp hålet så nu är det dags att ta upp möttstugorna. Och ett tips är att ta en sån här stor dunk och sätta på möttstugorna för då är det jättelätt att hitta möttstugorna sen. En möt var det här i. Då går vi vidare till nästa. Då har jag tagit upp möttstugorna och det blev ett tiotal fiskar. Jag trodde det skulle bli lite mer men möttstugorna har bara legat i 2 dagar så det kan ta lite tid innan mötten hittar dit. Men det blir ismeter imorgon i alla fall så nu kör vi. De har precis kommit ut på sjön men saken är den att vi har missbedömt lite för att det är helt kolsvart bakom mig. Jag tror vi har kommit en timme för tidigt. Så just nu kan vi inte se vipporna. Men det vi ska göra då är att jag ska ta fram min sån här dyperboll. Det är ett portabelt ekolod som man bara lägger i hålet och ser man hur djupt det är. För där vi ska fiska idag så är det en... Vi har aldrig ismetat här innan, bara spinnfiskat. Så jag vet inte riktigt hur det ska vara. Men det är en liten djuphåla där som går ner på typ 8-9 meter. Och det gäller att pricka precis i den. Så vi ska leta upp djuphålen med bollen. Och sen ska vi se om det är någon betesfisk där. Och sen ska vi placera ut spöna på ett bra sätt. Här har vi Freddy. Och nu ska vi göra första hålet för idag. Se hur tjock isen är. Isen ser ut att vara ungefär... Ja, en decimeter. Så nästa steg efter man lagt den här bollen i hålet är att ta fram sin mobil. Och sen så trycker man på Deeper-appen. Och sen så har jag redan innan synkroniserat. Och sen ser man här jättelätt hur det ser ut här. Och som vi ser där uppe så är det 8,8 meter. Vilket är perfekt för ungefär djupaste punkten i djuphålan. Och så ser man att det är 3 grader. Tyvärr är det ingen betesfisk här på lodet. Men det kanske kommer... Det är svårt att se. De kan röra sig fram och tillbaka. Men nu vet vi i alla fall att här ska vi vara runt detta stället. Då har vi gått vidare ungefär 30 meter till. Och då ska vi lägga i bollen i detta hålet också. Och se om vi kan se någon struktur. Om det blir djupare, om det blir grundare eller om det blir för grunt. Eller om det är någon betesfisk här. Så då lägger vi ner det hålet igen. Och sen tar vi upp mobilen och kollar. Trycker vi på Deeper-appen. Ska vi se här. 10,2 meter. Jag tror det djupaste stället var 9,5. Ser man. Så ser man om det är någon betesfisk. Det ser ut som var någon betesfisk här. Jag ska se om det kommer någon. Nej, jag tror inte här på betesfisk också. Men det borde vara betesfisk här i närheten. Så jag bara fortsätta leta. Åh, här är det betesfisk. Intressant att den står på djupkanten och inte på djuphålan. Står där på 3,4 meter. Kommer vi sätta mötet på ungefär 2 meter ner. Kommer gädda under bara. Pang. Men nu börjar det bli tillräckligt ljust. Klockan är 8 för att sätta ut vipporna. Nu är det dags att börja isveta.
Nu har vi satt ut alla spöna här på djuphålan från 6 meter till ungefär 10 meter. Men vi har ett spö kvar och det ska jag nu visa hur vi gör, eller hur jag gör, när jag sätter ut ett ismeterspö säsongen 2016-2017. Det är ungefär 7 cm is idag. Eftersom det är lite tjockare så tycker jag om att hacka upp hålet med sådana isbett. För om det bara så blir det ganska litet. Med sådana isbett kan det här hålet så mycket större. Och ju större hål det blir, desto lättare är det att få upp en stor gädda. Så ska vi börja med att hacka men så tittar så mitt av fäll och det har vi inte. Så då kör vi. Så, då är hålet upphackat. Ska vi ta och rensa det. Här har vi en iskopa som jag kommer använda mig av när jag ska ösa ur hålet här. Från is och sånt, för jag vill att det ska vara helt isfritt. Ingenting ska grumla sikten mot fiskarna där nere. Här har vi dipen. Lägger vi den igen. Ska vi se om det är någon fisk där nere. 9,8 meter är någon liten fisk som står där på botten. Blir perfekt. Kommer jag sätta spöet ungefär 1-2 meter under diskanten. Och här har vi mina egna gjorda vippor som jag använder. Jag har använt nu i 3 säsonger. Syns bra mot blank is. Syns bra mot när det snöar på is. Bjällror som gör att jag hör när det fäller. Skotteklämma som man lätt kan knipsa fast linan. Nu är alla spöna ute. Och då är det bästa och det skönaste att man kan sätta sig lugnt ner. Öppna kaffet, hälla upp och sen bara vänta på fäll. Nu är det fäll på mitt spö! Jag tycker alltid om att smyga sista biten och ta det lugnt så man inte skrämmer dem. Speciellt nu när det är så himla tunn is. För det låter jättemycket under isen när man springer. Och den drar ut lina. Då kör vi! Ja. Den. Så den är inte jättestor men den är nog inte jätteliten heller. Tog på mötten var typ 1 meter under iskanten. Mätte upp att det var 6 meter här. Jävlar vad pigg den var. Sen när man har tagit ihjälgreppet på gäddan så är det viktigt att inte lägga spöet ner på marken för då kommer det börja frysa. Så i med den där. Det är bra kondis på den här gäddan. Det är kul. Hoppas man kan få en som är lite längre med typ samma kondis. Då kan det vara typ en stor. Nice. I med den snabbt. Hej då. Och sen hämtar vi en ny mött. Det var ganska trögt fiske idag. Jag tror vi fick 4 gäddor eller någonting. 5 gäddor fick vi. Men nu ska vi plocka ihop. Sen åker vi hem. Och sen så laddar vi in på morgon. Och imorgon så kommer förmodligen Edvin och Filip vara med. Och då ska vi vara på en lite mindre sjö. Och sen så får vi förhoppningsvis lite mer gäddor. Och kanske någon stor också. Så det kör vi på. Det är planen. Då har vi precis kommit ut här på sjön. Det är dag 2 och denna dagen så ska vi köra på en liten, ganska grund fågelsjö. Och anledningen till att vi valt denna sjön är att de största sjöarna, de är fortfarande öppna. Så då måste man välja lite mindre. Och denna sjön, den vet inte så mycket om. Men vi har hört att det har fångats 10 kilos här. Så det ska bli kul att testa detta nu. Ja,
Jävlar! Ta det Tobbe! Ja men jag trillar ju för helvete. Stick ju. Fy fan Big Mama. Jag kan fan vara bättre. Oh! Den är för fan bra. Jaha, var det gris då? Den är gris. Är den bra? Den är bra. Fan vad gott. Och så såg ni, när jag skulle göra mothugg, jag bara gled förbi. Grov alltså. Fin fina. Den är typ 95 eller någonting. 90. Nej, den är bara 90. 90, men bra start, första fältet för idag. Elefanttrupparna på väg igen. Nu är det 10 plus här. Jajamän, det är gris. Nu då, ta en stor. Jajamän! Oj. Där. Är det gris? Åh jävlar, vilken stor. Ja, det var ju inget monster, men nu är vi igång i alla fall. Ismete året 2016, 2017. Fan, vad fin mage. Ljus var det. I den här nya lilla sjön här då. Hej då. Nu vet vi att det inte är helt dött i den här sjön i alla fall. För det känns någorlunda bra. Fanns en fyra och en etta. Ja, då borde det finnas en tia också. Nu är det, fäll igen. Fäll, fan! Fäll. Åh, sticka. Kör. Oh, den är lite bättre. 3 kilo. Jag rör ju på sig det. Oh, det smal i spöet. 2,5. 2,5. Rätt bra kondition på dem ändå. Rätt så fet och tung. Hejdå. Som en år. Det är bra gjort. Ja, jag hackar upp en brax här som låg. Jag hackar upp den här baxen, den låg under isen. Jag vet inte vad som kan ha hänt med den. Det är väldigt synd om han. Men du vet att det finns stora betesfiskar här. Ja, då är jävlarna dubbelt så stora än den. Exakt. Vad är det för? Jag pallar inte. Oh, den är inte stor. Nej Filip, vad gör du? Den är ju stor ju. Släpp! Seriöst, den är bra. Kolla. Släpp! Det faller på alla spön förutom mitt och Fredrik. Alltså på mina Edvins. Ja. Ni får ju för fan bara fäll. Hela tiden. Så kan det gå när man är bra på ismete. Ja, du är bra på ismete. Ja, du snor alla andras jävla betesfiske. Ja, jag åt en macka då. Den flyttade det här spöet. Och sen så fällde det. Mm. Det är bra. Är den stor? Nej. Det är bra. De blir bara mindre och mindre. Ja. Ja. Tills de blir en 10 kilos. Nu är det fäll längst bort här på en stor abborre. Nej, vad fan! Den går. Now Tobbe gonna go. Where is go from to the spear? I think it's the perch. Beredd? Ja. It's the perch. Är det något då? Ja då. Oj. Ja då. Den är där. Stor va? Är det något här eller?
Du spricker. Nu ska vi ta den här i rackan. Jag har han. Kolla vad olika den ser ut här. Ja. Den här var så här brun och slank. Min andra var lila. Min andra var... Var det alla tio i denna sjön alltså? Jag som trodde det skulle vara fullsmockat här. Fullsmockat. De hittar inte mörten här. Så är det, de har inte hittat mörten. Nu bjällar det fan igen någonstans. Ja, Filip är sur för att få ingen fisk. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Nu börjar det skymma, så vi ska strax plocka ihop. Det har varit väldigt kul idag, vi har fått ungefär 20-25 fäll. Den stora gäddan som vi försökte fånga idag, den har tyvärr inte hukt, men den kan mycket väl simma kvar här. Och det kan ibland löna sig att testa sådana lite småsjöar man inte riktigt vet så mycket om. Ha det bra, glöm inte att prenumerera, gilla oss på Facebook, Instagram, allt möjligt. Så ses vi, ha det bra, så ska ni lyssna på Filips skönsång. Tell me why I hate the women. I want it that way. I threw it all.